Du är ju en av Norges absolut största skådespelare. Du har ju varit med i Game of Thrones, filmerna Turist, Fast and Furious och massa fler såklart. Men ja. Men vi är ju vana att se dig med skägget. Vad har hänt? Nej, det är begravet. Nej. På en egen gravsten. Nej, det måste gå för jag fick en ny roll och då kom barberhövlen upp. Och hur kändes det? För du har haft skägg länge nu. Ja, har det alltså. Nej, det var som att skifta identitet. Alltså han jag såg i spegeln. Han visste ikke jeg hvem var. Nei. Så hver gang jeg våknet på morgenen, så var det ikke sånn. Så nei, men jeg begynner å vende meg til det nå, men det er folk... Men hva fikk du for reaksjoner når skjegget bare puff, forsvant? Det var veldig dårlig reaksjon. Nei. Ja, det var ingen som likte det. Det var en kamerat som ikke ville snakke med meg. Barna mine var sånn, nei. Så nei, det er som... Nei. Er det du tar bort en del av seg selv? Ja. Bytter du rust og sånt, men du tar bort det i början? Hallo, jeg heter Kristoffer. Litt grann. Jeg snakket veldig dypt før, og nå snakket litt dypere. Så det er klart, litt må man forandre for å... Det men det er også det svårt når man funderer at det er svårt å... Ja, det er helt der sånn... Pocketak. Men hur blev skägget din look? Alltså, jag liker ju inte att barbera mig. Nej. Och ta ett kniv som du håller på med och skära sig i ansiktet. Ja. Det jag syns inte det är nog syns inte det. Jag liker inte det. Men så när jag fick rollen i Game of Thrones så var jag skägglös och så okay. Kom jag på set och så ger de mig ett sånt rött plastskägg, ikke sant? Mm. Men så blev inspelning utsatt ganska länge. Så när jag kom tillbaka så var det stort och rött och fylligt och då kunde jag kasta det. Men i kontrakten min var det en liten skrift och där stod det du får inte förändra utseendet de nästa 6 åren. Oj. Och då blev det så. Men hur mycket pengar fick du för det? Såklart. Hur mycket pengar har du tjänat på ditt skägg? Oj, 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 jag är noll. Jag går back på det. Men jag har odlat och det är lite så här egen sån vad heter det, bakteriekultur här. Så jag kan odla IPA med det. Så att jag kan laga yoghurt. Om du har ont i magen kan du suga lite här och det blir jag tror inte på. Men vad tyckte din fru när du kom hem och bara, jag måste ha kvar det här i 6 år? Nej, hon likte det heller inte. Nej. Hon, det är slut. Ja, nej, men jag jobbar med att få det ut igen. Nej, det är som sagt, det är väldigt få som liker det. Men du är supersnygg, ska du veta. Ja, alltså. Oj! Se på fan! Du är det. Alltså, jag sitter med stånd just nu. I feel you, bro. Men hon tycker mer om det här. Nej, alltså jag liker detta. Jag syns det är deilig att se lite annorlunda ut. Jag syns det är deilig att slippa ha det där skaven i ansiktet och göra en förändring. Jag är skuespelare. Jag måste se annorlunda ut. Ja, jag förstår. Men du vad sa jag är lite nyfiken på. Jag är ett stort fan av Beck. Ja. Det får man ju inte säga, men jag är ju det. Varför man säger det? Ja, men folk tycker inte att det man får tycka det. Men jag tycker det är så jävla bra. Jag är lite nyfiken på om din karaktär nu försvinner då? Eller ska du ha... blir det peruk? Eller hur blir det? Skäggperuk? Eller hur ska du göra? Liksom? Ja, det var ett vanskligt spörsmål. Då måste jag gå tillbaka och hämta det plastskägget, tror jag. Ja, det får bli så. Ja, ska du London när du vill. Ja. Ska du spela han ibland. Ja, för det är din 12:e film. Med Beck. Där du spelar Steinar. Ja, det är det. Oh, vad är det just med Beck-filmerna som du liksom vill vara kvar i så länge eller dra dig emot? Nej, alltså nu har vi kommit till film 48. Och det är alltså världshistoriens längst levande filmfranchise. Är Beck det? Ja. Så, och den har hållit på i 20 år och snart och nu har vi lagt detta är film 48 som kommer ut på fredag och så ska vi ha 2 till så då är vi uppe i 50. Åh herregud. Det är världsrekord. Men det är ju alltså jag älskar krim, jag älskar Beck och jag älskar att man är alltså man är upptatt av vem har gjort det. Det är ett mord, det är polis, det är polis och rövare. Vem ska vi försöka finna? Men det frågeställningen Beck ställer är ju på något varför har de gjort det? Och bak all varje gång vi hör på en polisirena så ligger det någon tragedier bak där.
Och det som är fascinerande är att alltså, i förhåll till alltså, i veckuniverset så ser man inte att det är ondskan som gör det. Men att en uheldig situation för till en annan uheldig situation och plötsligt så har du drept någon. men alltså att det är på inget sätt bara att det är alltså det att vara människa är vanskligt och ibland så blir det väldigt vanskligt och vi gör förfärligt dumma ting och där ligger det människoskäbner och det är det jag älskar med. Ja. Och för Mikael Persbrandt spelade ju Gunvald i många år och var liksom blev ju en sexsymbol. Har du fått hans groupies nu? Nej. De tog han med sig och drog. Men jag har fått nya. Har du fått nya? Och de är, alltså mina fans, Beck-fans, det är män över 40 med skägg. Och för dem så är jag ett sexsymbol. Men har du mycket erfarenhet själv av poliser? Heldigvis inte så mycket. Jag blir lite rädd varje gång jag ser politiet. Jag vet inte om det är ett gott tecken. Men alltså sist var väl alltså jag fick rollen i Fast and the Furious och så tog jag ut med bilen och körde den väldigt väldigt fort. Jag tänkte att det gör man när man har fått en roll i Fast and the Furious. Och ja, du gjorde inte det i filmen utan inför. Nej, jag sade akkurat för rollen ut och köra bil. Och så är det Det sjuka är alltså första jag har varit i Oslo en gång. Det första som händer när jag åker in i Oslo, det är på riktigt det är, jag ser dig, jag har dig filmat någonstans och du har blivit stoppad av en polis. Va? Ja, är det sant? I en rondell står du. Alltså, okej, vi har bevis. Vad sjukt. Det här är sjukt. Det är första gången jag alltså för jag skojar och bara säger, ah, det finns en norma jag vet om. Och då sa jag dig, och så var du där. Jag var i Oslo 24 timmar. Men gud. Men alltså det som skedde när de kom var att jag sa att men detta gäller inte. Jag bara övde. Detta var research. Så det var bara på loss. Det är så man ska säga. Skriv en bot, glöm det. Ja. Så, det gick inte hem. Nej, det gick inte. Ah, vad fan. Jag skulle ringa dig. Kom upp. Fan, jag är ögonvittne. Han är polis i Sverige, skulle du säga. Han är äkta polis. Hoppas att ni tyckte om klippet. Vill ni se hela avsnittet, då klickar ni här. Så kommer ni in till Discovery Plus, där vi bjuder på tårar, skratt, hemligheter. Vad vet jag? In och titta.